Allons, Farah, allons. Polisen är larmad och är på väg. Så det du behöver göra nu, Pierre, du måste springa därifrån innan någon hinner se dig. Bra, spring nu, Pierre. Iväg. Ja, men jag snabbar mig härifrån. Pierre, ska vi se här. Ja, Pierre! Tjena! Är det bra med dig, eller? Ordningsvakten, eller hur? Just det. Vad ska vi se här vad du har råkat ut för då? Misshandel var det, ja. Det var inte bara det. Nu ska vi se här. Grov misshandel. Ja, men du är ju ordningsvakt. Så det är ju bara. Man måste ju ta till hårdhandskarna ibland. Olaga hot, trakasserier. Ja, det ingår ju i jobbet, som sagt. Ordningsvakt. Dråp. Det var inte ens ditt fel i sådana fall. Du menade ju inte. Olaga intrång och även brott mot tjänstevapenlagen. Och så har vi mord. Mord. Det står mord här också. Okej, Pierre. De innan mord kan vi ju lösa med en vanlig dagsböter. Men när det gäller mord, Pierre, så är det ju så att du inser väl att du kommer att förlora jobbet. Fan! Helvete! Ja, Pierre åkte dit. Och det är ju för fan inte jag som ska åka dit. Det är ju buset. Det är ju de som är de skyldiga. Ja, det var ju någon som spred min serie på YouTube. Och ja, eftersom Pierre var med i den så fick den ju fyr direkt. Och gjorde mig till en international superstar. Ja, jag har ju fått en egen fanbase och då får man ju väldigt mycket fitpics av kvinnor. Sen är det även en väldigt massa såna här bröstbilder också. Arrestera mig Pierre, snygging. Ja, då tänker jag att, kan jag väl göra? Titta ut, kolla här. Tjena, fan. Tjena, det är fint. Hur är det? Ja, det är bra, det är bra. Ja, men det är jävligt kul att träffa hela kåren igen. Det här är ju sista gången, så att ja, det här kommer bli jävligt stökigt. Ja, jag vet att det är tragiskt. Och jag förstår att ni är rädda. Hela den här cirkusen kommer ju fallera snabbare än World Trade Center utan Pierre i tjänst. Även den stora krigaren Achilles föll till slut. Jag har sett och gjort det mesta under tjänst. Been there, done that, skulle man kunna säga. Och vem fan ska nu hålla ställningarna på blåa? Är det du, Robban? Nej, en sista sup för kåren. Övervåld! Derbyt målskydd. Alltså, jag jobbar inte här idag, men jag såg det på film. Jag, liksom, jag har aldrig sett en batong flyga sådär förut. Hur tänker du i en sån situation? Ja, men det är ju rutin. Alltså. Man går in i en sån situation och... Vet, folk kan säga vad de vill om Pierres arbetsmetoder. Men han fick ju alltid jobbet gjort. Alltså, jag kommer sakna Pierre, min lilla stygga, sexiga prins. Jävligt kul igår att träffa alla från kåren. Och idag börjar jag på nya jobbet också, så att jag måste sticka dit nu. Var det bra så? Förlåt, var det bra så?
Vet du vad? Gå till hylla 5, hämta en hörapparat så kan du komma tillbaka sen. Nästa. Nej, men jag tycker det går bra på nya jobbet. Jag tycker det är kul. Dock så är ju folk lite långsamma, så det gäller ju att få fart på dem. Nej, men vad fan. Hörru farmor, vad håller du på med? Du har ju tallat på alla avokados nu. De blir helt krossade. Kommer ju börja lukta garnystan om de här. Hörru, ditt jävla russin. Du ska ut ur butiken. Hur ska vi? Det här är Pierres butik. Jag har inte tid med såna som dig som förstör det. Vad ska vi? Vi ska ut. Går det bra här? Ja. Du har inte sett något suspekt? Nej, men nej. Allt är lugnt i butiken? Ja, det tycker jag. Mm. Ja, bra. Nej, men vad i helvete? Hörru, vad håller du på med, va? Jag snattar framför Pierre där. Vad har du tagit? Vad i helvete är det här? Skans prick i korv. Ja, jag hoppas det var värt det. Snattar framför Pierre, va? Nu knyter vi igen. Kör vi armarna också. Tjena. Tillverkningen inte vi har kvar dig. För att vi har fått in klagomål från kunderna och de känner sig hotade när du är här inne. Så att du kan lämna dina kläder och så är du inte välkommen av. Stick! Iväg! Jag vill inte!